för så där 20-25 år sedan när jag började med det här. Då var vi en liten skara muppar som snurrade runt i skogen och plockade mat. Men sen så hände det ju någonting i restaurangvärlden. Och jag är säker på att det är flera av er som har på länge och andra kanske är nybörjare. Men sen för kanske är det 10-12 år sedan som hela liksom restaurangvärlden förändrades och Nya Nordiska köket skapades och kockar började intressera sig för äckliga vilda växter och sådär. Och då fick jag möjlighet, det var som att få nya lekkamrater, plötsligt kunde man liksom ha möjlighet att prata om växterna på ett helt annat sätt än tidigare. Och nu är det ju jättevanligt att folk är ute och plockar. Så jag har hållit kursen nu sen 20 000 menar jag. Och 2000, alltså jag är bättre på växter än siffror. Och jag vill bara tipsa också, jag har också skrivit den här senaste boken, Äta vilda växter. Och jag har ju genom åren då fått dels lärt mig jättemycket hur jag ska presentera växterna. Och min ingång är väldigt mycket att jag vill att folk ska få en relation med naturen. Att det är det som är så himla viktigt med det här. Inte bara att man får med sig mat hem, utan också det här att gå ut i naturen och bli nyfiken på det som växer. Och inte bara värdera saker i det här. De här växterna ska vi ha och det här är ogräs. Det här är snyggt, det här är fult. Det här är äckligt, det här är gott. Men att nyfiket närma sig naturen. Och det gör ju väldigt gott för hälsan. Och det gör, tror jag också, att vi får en annan attityd till vad naturen är för någonting. Och att vi är en del av den och måste värna om den. Och förstå vad biologisk mångfald är och allt det där. Så genom åren då så har jag fått tusentals frågor, såklart. Och det var faktiskt det som gjorde att jag började skriva böcker. Jag skrev böcker innan jag började om vilda växter. Men det vilda köket kom ur ren lust att bara så här, jag måste berätta för hela världen hur fantastiskt det här är. Och sen så kom vildvuxet som ett svar faktiskt på alla frågor. Så här, hur ska jag känna igen vad som är äckligt? Hur ska jag veta var det växer? Hur ska jag bla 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 bla? Så den är som en uppslagsbok, liksom inspirerad av traditionella floror. Jag vet inte hur tydligt ni ser här. Så slog jag upp favoritväxten bara så där. Det var ju snyggt. Myskmadra. Och så står det liksom lite allmänt information om växten och vart man kan plocka den, hur man kan använda den i köket. Och jag har ju tittat nu på, apropå så här, hur man guidar. Jag tror att ni alla säkert är jätteduktiga och erfarna. Men jag kan ju bara dela med mig lite av det som jag lärt mig. Och mycket av det som jag hade tänkt upp, det står ju i den här paradis ute-listan som jag fick upp här. Som ni jobbar med. Har alla sett den? Paradis ute. Platsen utgår från platsens särskilda förutsättningar. Allemansrätt. Röd tråd. Ha-upplevelse. Och det handlar ju mycket om att först och främst som gruppledare. Att se till att alla liksom är med. Och känner sig sedda och bekräftade. Men framförallt några grejer som är jättekinkig med att ta upp. Det är ju allemansrätten. För det första. Inte störa, inte förstöra, inte gräva upp rötter och inte bryta av grenar. Och det kommer ju väldigt blandade människor på de här vandringarna. En del har erfarenhet och andra är helt nybörjare. Och så är de så här, jag brukar plocka granskott, jag har gjort sedan jag var barn. Och då är det ju jättetråkigt att behöva säga, men det är faktiskt så. Och jag är väldigt mån om att påminna om att granskott ingår faktiskt inte i allemansrätten. Att plocka för en del av grenen. Så det är nästan det första jag tar upp. Och också hållbar skörd. Alltså hur plockar man? Om du hittar ett helt bestånd av... Ja men ta myskmadran då, eftersom jag är så väldigt förtjust i den. Och den tog jag med mig. Känner alla till myskmadra? Alltså den är ju... bara den här vaniljehärliga lukten. Om man plockar ett helt bestånd av myskmadra, då kommer den inte komma tillbaka nästa år. Utan man plockar kanske 10-20%. Jag har ju
läst upp medicin och pluggat i USA och sådär. Alla mina lärare har liksom sagt samma sak. Det är så här, vi måste plocka inte mer än 10-20% av det du hittar. För att växtens ambition här i livet är ju att överleva och föröka sig. Det är lite som vi. Och plockar man då ett helt bestånd, då kan den inte fröa av sig eller hur den nu väljer att föröka sig eller pollineras och sådär. Så var jättenoga med det, tycker jag. Och sen såklart, jag och Per pratade inför det här väldigt mycket om att verkligen betona att ha kunskap, att ha på fötterna om, till exempel om du pratar om kirskål, eller nu har jag ingen spansk körvel här, men jag har kirskål här vid kirskålen, ett litet skott. Att verkligen ha örnkoll på växter som kan förväxlas med giftiga växter. Och verkligen kunna beskriva skillnaderna och veta vilka växter. Var det någon fråga där eller? Nej. Och till exempel kirskål, det kan ju vara liksom, verka som den mest självklara växt i världen för många, men man ska komma ihåg att på de här vandringarna kan det komma människor som har jättekoll och vet precis vad kirskål är, eller hundkex och sådär, och andra som aldrig har sett kirskål förut i hela sitt liv. Så det måste man komma ihåg. Så hellre övertydlig, tycker jag, för jag vill inte höra att någon har blivit förgiftad efter att ha varit på mina vandringar. Så om man tar kirskål då till exempel, så kan ju den för ett otränat öga, eftersom den tillhör samma växtfamilj, förväxlas med till exempel odört. Ännu större förväxlingsrisk kanske är med spansk körvel och odört, eller hundkex och odört. Och då är det ju viktigt att kunna förklara så här, ja men vad är då skillnaden? Jo men kirskålen, den har blad som är, jag har ingen fin kirskål här, som är liksom lite, de är inte så finflikiga. Jag vet inte om ni ser, alla vet hur kirskål ser ut, hoppas jag. Ja, titta, där har vi en jättefin kirskål. Medan till exempel odörten har en väldigt, väldigt finflikiga små blad. Den har, kan ha röda fläckar på skälken. Den luktar lite unket till exempel. Så har växten lite röda fläckar på skälken, luktar lite unket och har väldigt finflikiga, ganska små blad. Och växer framförallt inte, den bryr inte ut sig i fält som kirskålen gör. Då är man säker på att det här är en kirskål, om den då växer i fält och inte har alla de här andra kännetecknen. Så att ge några tydliga kännetecken och hur man skiljer dem åt. Det är en sån grej som jag tycker är jätteviktig att kunna. Och att också ha kläm på vilka växter, nu tar jag bara upp såna tråkiga saker känns det som, men ni kan ju att det där lustfyllda, liksom själva växterna och så, identifikation. Men en annan grej är också så här, jag får ofta frågan så här, hur mycket kan man äta av den här? Och det är ju jättesvårt ibland att svara på, som är kirskål eller svinmålla. För att jag vet, ibland vet man inte riktigt vad folk menar med hur mycket. Idag kan det bli så här att folk snör in på så här superfood och så ska de bara äta grönkål eller bara äta selleri var ett tag. Eller ska de bara, sådär. Så jag brukar säga att för det första så ska vi ju inte äta för mycket av någonting, utan äta så varierat som det bara går. Växter som kirskål, ja men det kan du äta rätt mycket av, men till exempel svalört, den kan man äta lite blad ibland, men inte när den blommar, och framförallt inte i stora mängder. Och om du har käkat blodförtunnande medicin, då ska du inte äta för mycket kumarinrika växter, som till exempel myskmadra. Det är svårt att äta för mycket myskmadra ändå, för den används mest som en smaksättare. Eller om man har njurproblem. Nässlor älskar vi ju alla. Och jag skulle helst vilja äta nässlor till frukost, lunch och middag. Och man kan äta rätt mycket nässlor utan att det är skadligt. Men inte om man har njurproblem. Så. Då ska man undvika nässlor. De flesta som har njurproblem. Jag har en väninna som hade njursten för några år sedan. Och hon får känningar med en gång om hon bara tar en tugga av nässla, så att ofta känner man.
Men det är inte alla som gör, så det är jättebra att kunna svara på de frågorna. Ja, det var väl de grejerna som jag var lite mån om att få med. Och sen också komma ihåg, jag känner mig ju liksom, jag har hållit på så himla många år och jag känner att jag blir aldrig fullärd. Jag lär mig nytt hela tiden. Jag kan komma ibland och bara känna som en nybörjare när jag står med en maskros och är så här, wow, det är ett helt universum som ryms här. Så mitt tips också är att gå på så många vandringar med andra guider som det bara går. För att hela tiden lära dig nytt. Och alltid utgå från dig själv och det du kan. Så man behöver inte låtsas att man kan mer än man gör. Utan utgå från dina egna erfarenheter och hur du använder växterna. Använd dem så mycket som möjligt till mat eller så. Och laborera med olika recept. Jag tycker om att strössla, alltså verkligen vara generös med recept och tips på användning. För att människor efter en vandring ska känna sig trygga med vart de får plocka, vad de kan plocka. Kanske börja med 2-3 växter. De kommer inte komma ihåg alla växter sannolikt. Men det här, några växter och hitta ett användningsområde. Några kanske går igång på att göra te. Några kanske går igång på att göra en kirskålspaj. Andra kanske vill göra lite mer avancerade saker. Börja koka, inte vet jag, sirap eller smaksätta grädde. Eller, ja, inte vet jag. Så verkligen var generösa med det som ni har. Då blir alla deltagarna glada också.